Hej! Välkommen till Toppas dagliga droppar. Kul att du tittar in hit idag igen. Idag tänkte jag börja prata lite grann kring det spirituella i tillvaron. Hur jag ser på det. För mig har det varit en väldigt konstig resa. Under uppväxten så var jag superateist, ska jag väl säga. På ett sätt. På annat sätt kanske inte. För jag drömde ju också väldigt mycket om vad finns bortanför det vi kan se här på jorden. Men mitt perspektiv var snarare science fiction, rymden på olika sätt. Och jag tänkte att det hade varit fantastiskt att bli astronom och få jobba med det som ligger utanför vår jord. Många skulle säkert säga, verklighetsflykt alltså. Inte beredd att ta tag i tillvarons realiteter här på jorden utan ut i rymden där. Och det vet vi hur mycket pengar det kostar med rymdforskning och sådär. Och det är ju rätt. Det är sådana aspekter funderar inte jag på då. Jag bara tyckte det var fascinerande och spännande. Tanken att det finns någonting annat där ute. Och jag vet att när jag skulle gå i gymnasiet så valde jag naturvetenskaplig inriktning då, just med tanke på detta. Jag hade fysiklärare i högstadiet så det är klart att jag ska satsa på det här med astronomi. Du är jättekunnig redan och bla bla bla. Jag var ju ingen vidare på matte måste jag säga. Jag tyckte det var tråkigt med matte. Det är ingen bra kombination. Man tycker matte är tråkigt om man vill bli astronom. Nej. Och det där insåg jag ju så småningom så att jag ändrade inriktning så småningom i gymnasiet och läste en annat program på slutet. Dock hände det någonting på vägen där och det var när jag gick i 8:e klass så fick vi en ny musiklärare. Och den här musikläraren, han ville prova ett lite annorlunda grepp då. Och det annorlunda grepp i det här fallet var att han ville att vi som elever då skulle jobba med ett tema under en hel termin. Idag är det kanske inget konstigt, men då var det originellt. Det här är ju rätt många år sedan, jag är ju ganska gammal. Så vi fick jobba en hel termin med en musical. Och musicalen i fråga, det var Jesus Christ Superstar. Där kom andligheten in i mitt liv. För första gången på allvar. Därför att vad som hände när vi höll på med den, jag tyckte om musiken och det var spännande att lära sig texterna och så här. Det var att jag blev nyfiken. Jag hade vuxit upp i ett så ateistiskt agnostiskt hem då. Jag vet att min mamma sa någon till det så här. Ja, jag tror att det kanske finns någonting då. Min pappa var ju superateist då, så att det var jag präglad av och även kompisar så här, som inte alls. Jag hade liksom inga kompisar som jag visste om gick i kyrkan eller någonting sånt. Jag vägrade konfirmera mig till exempel. Då konfirmeras man det bara för att få presenter. För det uppfattade jag att många av mina skolkamrater gjorde. De konfirmerade sig för att de skulle få presenter, inte för att de trodde på Gud. Så att jag och en kompis till mig, en klasskamrat, sa nej, det gör vi inte. Och då sa våra föräldrar, men det är lugnt, ni får presenter ändå. Hur som helst, så vad som hände under det här musikprojektet, det var ju då att jag blev nyfiken på den här snubben Jesus. Jag menar, vem var han egentligen? Var han bara en fantastisk människa som har präglat många andra? Eller var han någonting mer? Och jag hade en känsla av redan då att han var någonting mer. Han var inte bara en vanlig människa. Det fanns någonting större här. En möjlighet. Sen när jag gick i gymnasiet så vet jag att jag hade en klasskamrat som var väldigt engagerad i en frikyrka. Och så här. Jag hängde med någon gång på något ungdomsmöte och jag kände mig inte hemma i det där. Sen så vek det här undan igen och försvann när jag pluggade på universitetet och så här. Så jag hade inga tankar på det. För många år senare när jag lämnade Stockholm med min dåvarande hustru och vår dotter som då, hon har gått första året i skolan i Stockholm. Vi flyttade till Skillinge söder om Simrishamn på Österlen. Då hamnade vi grannar med en familj som verkligen var djupt kristna.
och politiskt engagerade på den kristna sidan, Kristdemokraterna. Så vi hade mycket samtal med dem, de hade barn i samma ålder dessutom. Då kände jag att nej, det här vill jag verkligen fördjupa mig i. Jag började läsa Bibeln och sådär. Och det ena gav det andra. Och jag kände att ja, men här fanns någonting att hämta för mig. För jag hade ofta känt mig, kan vi säga, otrygg. Och jag tänkte att vad skönt det hade varit att ha den tryggheten som en starkt troende person har. Att kunna vända sig till sin tro och till sin Gud när saker och ting tar emot. För det hade tagit emot många gånger för mig. Ständiga tvivel på min egen förmåga. Så för min del så innebar den här andliga resan att jag tyckte mig börja hitta någonting som kunde hjälpa mig när jag var svag. Att det fanns någonting utanför mig som kunde bistå mig med den styrkan och det stödet. Nu var det inte så enkelt för mig ändå, utan att det här gick upp och ner och jag har haft en massa bekymmer på resan sedan dess. Och det är inte så att det löste mina bekymmer, men det var en ny ingrediens i tillvaron kan man säga. Och det tycker jag är spännande. Det finns mycket mer att säga om det här och som jag nämnt vid något tidigare tillfälle så jobbar jag numera på Frälsningsarmén. Och jag tänkte först tillfälligheternas spel, men jag tror inte riktigt på tillfälligheter på det här sättet, utan jag upplever att det finns någon slags styrning. Så att det fanns en mening med att jag skulle få det här jobbet på Frälsningsarmén. Och det kan jag gärna berätta mer om, och jag hoppas att i kommande inlägg att ni ska få möta en del människor där jag arbetar i Malmö på olika sätt. Men tack för att du tittade in här en stund och mötte en del av början på min andliga resa. Och jag är nyfiken på vad du tycker och tänker, vad du har för erfarenheter. Skriv under inlägget, kommentera, tyck till, få igång en dialog och jag ska försöka svara så gott jag kan utifrån mina erfarenheter. Tack för att du tittar in här på Tompas dagliga droppar och varmt välkommen åt.